Så egentligen det enda som vi gör här som är officiella studion är att vi sätter musik dit. Så jag sätter in fredagens program och han sätter in söndagens repris. Känner du våra armar? Ja, god jul älskling. Frys inte reven av dig. Lyssna på Radio Pleppos extremkalender varje dag fram till jul. Nej, men det är en intressant grej att ingen som hör mig på radion så vet ju att jag stammar. För att det gör jag ju inte i radion. Och det är inte att det blir en massa omtagningar, utan det är helt enkelt att när jag står där med micken och har ett manus så då stammar jag inte. Nu stammar jag inte heller av någon anledning, så här funkar det. Det är någonting, jag har fel i huvud, men det har jag faktiskt alltså, för det är någonting i huvud som orsakar stamning, ett fel. Någonting mellan hjärnhalvorna som inte kan samarbeta och så vidare. Men jag är alltid glad, typ som idag när det inte har varit så svårt, så jag inte måste vara sjuk i munnen och så jag inte måste ha ömma axlar. Får vara som vanligt folk. Här så kul att filma sen. Hej då. Det var min flickvän. Vi har varit ihop nästan, är det 3 år nu tror jag. Nå, alltså om man nu får bo med mig så inte vill man väl bo med någon annan då. Tänk på det, Finland. Vem vill inte bo med Kai? Jag har inte råd att ha flickvän. Jag lägger mina pengar på annat istället. Skivor och skor. En uratommare just som haft premiär i sin julkalender. Jag har börjat öppna min chokladkalender som jag fick hemifrån. Tack man. Och man har så här, ska börja köpa julklappar och så är det som stört regn i år. Lyckliga familjen. Marie, jag är punk. Kan du distrahera pojken som fajar och gräver i hans spargris? Nika, den är tom, spargris. Och Erik vet att vi har norpa pengar därifrån. Är den tom? Ja, men jag använde det som var kvar när jag skulle på blackjack igår. Ja, men ja, vi säljer hans darkar. Åtminstone jag så att nu är det jättekul att vara på fest. Men att inte måste man ju alltid som dricka sig redlös heller. Visst vill jag hitta den rätta, men att jag tror faktiskt inte att jag någonsin kommer att hitta den rätta på en krog. Jag trivs inte i krogmiljö, alltså det är bara så det alltid varit. Vi vill ju bara ditt bästa, pojken min. Just det! Var är den där datorn? Lyckliga familjen. Jag har nog varit röjt. Och du har varit röjt och vi har inte sovit något. Vi har hållit på från 9 på morgon och ibland det har vi hållit på 3 på natten. Liksom, då har vi ett emellan en gång. Att när man riktigt som engagerar sig och är riktigt som kreativ och faktiskt som sitter och skriver och tänker hela tiden och har matpaus och sen fortsätter man och tänker och liksom diskuterar och planerar. Så det blir man jättetrött av. Och sen ska det bandas också. Och då kommer den här fysiska tröttnaden när man rent sitter och skriker och ska vara rolig. Och sen skiter det sig och så måste man vara rolig igen. Och ta om det. Men det är beundransvärt att du orkar förstås. Men till synes enkla sketcher, typ att det är bara dialog mellan en annan. Ja, men vet du hur mycket sådär ett swish-ljud, ett liksom av kläder som swishar kan göra jättemycket. Ja, speciellt i en dialog, speciellt i pauser i dialogen. Om man sätter in liksom ett sånt här som att man hör att de flyttar på sig lite, så ändrar det hela dialogen, för att då vet man att då är han lite osäker kanske. Jo. Och det är jätteviktigt där, jo, när man sysslar med radioteater. Ja, jag tror att det är. Nu är det 2. Nej, på samma gång. Nej. Det är någonting inneboende roligt med kroppen i sig. Och det är någonting som inte bara vi har hockat. Men det är alltså, det är barnsligt. Barnslighet. Ja, men det är också roligt bland vuxna. Och det har också letat sig in i
finkulturen också. Men pratar vi om fjärton eller pratar vi om saker som... Vi pratar om en överdriven naturalism. Alltså. Ja. Men det är ju som en form av barnslighet, att det är som... Det är liksom att man skulle egentligen inte tycka att det är roligt. Men att i och med att man tycker att det är roligt och samtidigt så blir det liksom så dåligt och så barnsligt. Att man tycker att det är roligt, att man själv tycker att det är roligt, att man liksom... Ha? Jag ville bara få en där ord. Det är det. Kanske inte alltid så strukturerat. Det finns liksom ganska mycket folk nu som lyssnar på oss och uppskattar oss och ser fram emot ett nytt avsnitt. Som att man måste få ur sig någonting som är riktigt bra. Inte bara sånt som är okej. Och då är det vår uppgift att vi liksom når upp till vår standard. Moderna ungdomsskivor i finlandssvensk tappning av Joppe Doll och hans organ heter Plattan som innehåller alla hits. Att det är inte bara det att man själv tycker att det är jätteroligt, utan att också den här vetskapen om att det finns människor som tycker att andra blir glada av det man gör. Nu går vi riktigt långsamt. Darja och darja, jag är på ikväll. Nå, om inte är min, så vem gör det då? Är det på nu? Jag aldrig hade en pepp så den professionella här med mig. Enkelt. Vems hade jag imorgon just då? Det här ljudet är annars förknippat med sömn. När man var liten så var det där var som ljudet av att knuffa folk och sova. Ljud är ju någonting som... Alltså hörselsinnet i allmänhet tror jag funkar. Det är underskattat. Man tar saker för givet. Mm. Man märker det bara när det liksom är någonting som är bort. Även om inte vi ser det så vet ju allihopa vad det här är för ljud. Och som då associerar man då utan att man ser det. Och vad associerar man till det? Till kacka. Och killi. Killi kommer ur killa. Vi är genom halva sändningen och ännu har inte fått någonting gjort. Rövens dator. Helt värdelös. Vad nu då? Nu funkar inte musen. Och inte keyboarden heller.